Men du lovar att inte det är något sånt där med kameran orm ut i rutan? Nej, det är inget sånt. En orm som kommer. Ja, du vet, sånt där äckligt är någon liten grupp och sen du vet, så, sånt där jag tycker jag är så äckligt. Nej, vet du, det gick förra gången. Nej, vadå menar du? Hur mycket views du fick? Ja, just det. Vet du det? Mm. Hur mycket? Ja, det kommer jag inte ihåg. Hur mycket tror du? Bara 30, 40. Ja, nu är det ju 50 000. Ja, var inte det. Det ser du det numret där nere? Åh, herregud, har jag gått upp så? 236 000. Det var inte dåligt. Okej, är du med? Ja. Tjena allihopa och välkomna till en ny video. Och eftersom det är Halloween just nu och det är spöken och allt sånt, så tänkte att vi ska reagera på 5 spöken fångade on camera. 5 scary things caught on camera, ghosts and paranormal. Med min mamma, eftersom det gick så bra förra gången. Så i alla fall, tror du på spöken? Nej. Inte jag heller egentligen. Nej. Tror du pappa, tror på spöken egentligen? Så det är ingen nivå för mig att tro på spöken. Så i alla fall, så är det i alla fall Halloween just då och det är spöken och allt sånt. Så jag tror inte på spöken, du tror inte på spöken. Så vi ska reagera på 5 spöken fångade på film. Så jag tycker att vi sapp direkt. Bang, 5 scary things go on camera goes paranormal. Sapp. Top 5 nukes, otroligt. The top 5 scary things caught on camera. Ghosts and the paranormal. When ghost hunting turns real. 3 teenagers decided to film a comedic parody of the television show Ghost Hunters in an abandoned county prison. Video uploader mentions that he and his friends were just goofing around and didn't expect to catch anything on camera. But once they begin to edit their footage from the prison hallway, they find that their parody might have actually caught something supernatural. Okej, så de är några tonåringar som ska göra en parodi på Ghost Hunter som inte tror på spöken. Och tydligen ska det hända någonting så sapp, vi ser vad som händer. In the phase of the investigation now where everybody breaks off in their own little areas with, you know, a handy cam, and we're just sort of checking around to see if we can find anything on our own. And hopefully, you know, each one of us finds our own evidence and our own personal stories. Någonting av hans sort. Just sort of checking around. Vad allt han säger, man. What looks like a disturbing ghostly face can be seen peering through one of the windows of a holding cell. The scary face seems to be staring directly at the teen as he passes by. Just sort of checking around. Video poster mentioned that all of the holding cell doors in the abandoned prison were locked, so no one could have gotten inside. So is this a ghost caught on camera? Or a very bizarre smudge on the glass caught in the perfect light? Let me know what you think down in the comments. You know, a handy cam, and we're just sort of checking around to see if we can find anything on our own. Goosebumps. Vad säger de om det? Ja, det var ju någon som stod där. Men du sa att det var låst ju. Ja, men det säger de bara. Så du tror att det var någon, du tror inte det var, det var imma på rutan? Ja, det kan jag. Jag tror att det var illusion. Vad fan heter det? Optic illusion. Ja, ja. Det var bara för folk. Du tror inte det var ett spöke? Nej. Du tror inte det? Nej, inte jag heller. Goosebumps. A man named George from the YouTube channel 757 Ghost Hunters claims that his home is haunted by the ghost of a little girl and that he often experiences paranormal phenomena around his house. Bet you? We're out of here. It's too creepy back there, man. One day he sees a ball mysteriously rolling down his hallway. He begins to record. What's up, everybody? It's George here by myself in the hallway. And the ball is moving by itself again. I gotta capture it for you guys because nobody believes me. Go ahead and move. Oh my gosh, that was weird. Go ahead and move the ball again. Come on, sweetheart, move the ball. Det är så hemsökt av en flicka och bollen rasar till. Whoa, there it goes. Oh my god, dude, I've got goosebumps, man. Oh Lord Jesus. God is here. Jesus loves you. And he loves me. He loves his family. Please be nice. Please be nice. Dude, I got goosebumps so bad right now. You like the ball? Oh, dude, it's pushing it down. Oh my god. What the hell? Dude, I want to run so bad right now, but I can't. I gotta film this. It's okay, honey. Are you pushing it to me? Dude, this is crazy, man. What?
Okay, alright, okay, stop. Oh my god, man. I cannot believe this. Dude, this is insane. There don't appear to be any wires or strings in sight, and the ball moves in a very bizarre pattern. George shows the camera that the scary experience has literally given him goosebumps. God, oh my god, something just got thrown at me. Look at my goosebumps, guys. Look at my goosebumps. Dude, I have the biggest goosebumps. I'm not making this up at all. Like, this is freaking me the hell out. And it's something... Got chunked at me or something? I don't even know. Yeah. It's pretty scary. But what do you think? Is this a ghost caught on camera or an elaborate hoax? Dude, this is crazy, man. What? Okay, alright, okay, stop. Oh my god, man. And is there some easy way to fake goosebumps that I don't know about? Let me know in the comments. Så du har löst det här problemet, eller den det. Så det var ett djur som gick i den insekt. Jag vet inte, eller så var det radiostyr. Tror han på allvar att vi ska tro att han har fått han vid gåshud? Ja. Så du tror det är fejk? Så du tror inte det var ett spöke som... Eller tror så? Du det? Ja. Nej. Så du tror det var det? Vad fan jävligt bra du borde för fan jobba med det här. Just jag håller på bara ett djur där i. Du kan vara lugn du. Eller djur kanske det var, men det var väl någonting de hade. Någon död person som rörde det. Cellar dweller. Two girls are alone at home late one night when they hear strange noises coming from their basement. They take a camera and a couple of flashlights and go to investigate. Är de också i det här sjukhuset? Nej, de är hemma och det här, de hörde ljud från källaren och de spelar in. Så de är ensamma hemma och de hörde ljud i källaren och de går ner och spelar in. Oh my gosh, it's really cold. Reactions in the video seem pretty legit, so they were either very scared or that was some pretty good acting. But this all could have just been a prank being pulled on them. That ghost on camera could just be their big brother in a mask. Let me know what you think down in the comments. Vad säger om det? Vad säger du? Vad var? Jag såg ingenting. Tydligen, vänta. Tydligen så ska det vara ett ansikte där, ser du? Hur ser de det? Kolla här. Ja, men... Där ser du. Tydligen ska det vara ett ansikte. Det är lilla som ligger där. Nej, det här är ögonen och här är näsan och här är munnen. Ser du inte? Ja, det är klart har man god fantasi. Så du tror inte det var ett spöke som var där inne? Nej, det ser så det var ingen död människa som stod där. Död människa. Det var ett spöke. Har man god fantasi kan det nog vara så. Men det är ju ett fönster där som lyser. Ja, vet du. Det kanske en död person som står där. Är du tveksam? Nej. På allvar? Nej. Wanna balloon? Man working the late shift at the Victor Valela Children's Hospital in Argentina claimed that a creepy balloon had been following him around the hospital as he made his rounds. He asked a disbelieving coworker to step out into the hospital hallway and take a look. Den ballongen som förföljde honom sen. Cuando vine para acá, se me empezó a pegar, boludo. Me pegó un clavazo. Es la estática, boludo. Pero está estática. Lejos. Está lindo para acá. Ay, la concha de la lora. La pibita de la camacita me dijo que le tocaron ¿qué? La pierna, que le apretaron la pierna. Ay, mierda, se viene para acá. Pero se viene para acá, pero tú. ¿Valor?
skadehål och eller nål och stickhål. Feeling a bit creeped out, the two go into a room to avoid the creepy balloon. But soon, this. Now, we've all seen old helium balloons just sort of float around the room. But this might be the first time I've seen one follow someone down a hallway, around a corner, and into a room. Is this a ghost caught on camera, or just a balloon floating around on a very odd path? Så du tror inte det var ett spöke? Så du tror att de fejkade och drog så? Är det så? Ja, det är klart. Så det var inget spöke? Tror folk på allvar? Ja, det är ju därför. Det här är en video. Ja, men hur kunde den vara så här mycket över marken då? Det var ju en sån här... Ja, men hur kunde den inte gå upp i taket då? Ja, men det hängde ju en liten vikt under, såg du ju. Ja, de hade en vikt under droppen. Ja. Ser du? Det hänger någonting under. Ser du den vita där? Ja. Du får ju för fan jobba med det här. Då hade ju för fan gått och sagt att ni har ju, de har en vikt där. Du hade kunnat... Ja, det ser du. Och så drar de den bara. Han hoppar liksom fram då. Noises in the attic. A Portuguese couple keeps hearing strange loud noises coming from their attic. They grab a camera and go to investigate. The woman seems very frightened and keeps telling her husband to, quote, be careful in Portuguese. Turns out, there's a very good reason for her concern. Nej, det var tydligen ljud på vinden. Hon ska gå upp och titta. Ja, de ska gå upp och titta och filma. Jag tänker skjuta. Hoppa! Nu är jag sozinho. Hoppa, leva lá tu, toma. Toma, eu fico aqui, desculpa, não consigo, desculpa. Desculpa, eu estou cheia de medo, a ser pela tua, mas tenho cuidado, está bem? Olha aí, olha o que está a ouvir. Caralho, o que é isto mesmo? Não, nada, está tudo bem, está tudo bem. Não está bom, não? Não, já é... Fala, gente, é vinda. Och där står hon i trappan. Det hände ju ingenting. Nej. Om hon är så rädd, det är bättre att vänta än göra. Hon gör ju det. Åh, vad fy, vad äckligt! Åh! Vad var det? Åh fy! Han såg den inte. Nej. Vad kär. Jag var inte beredd på det. De var en liten jävel på vinden. That's the top 5 scary ghost clips for this week. But just to end things on a lighter note, here's a bonus funny clip of a teenage girl who thinks she sees a ghost and kind of ends up just scaring herself. A YouTube user says that she was walking down the hallway of Cleveland's historic Renaissance Hotel and she thought she heard something strange behind her and felt a cold presence. So she pulls out her phone and turns on a random Snapchat filter to see if it will lock on to anything. It did. Oh my god. I felt something behind me. Hon har lagt ett filter som känner av om det är ansikten. Och den känner av det tydligen. No. Man in i hiss.
ledsen. Vad säger de om det? Tror du på spöken nu? Vad säger de för sista klippet? Inte det här utan den innan. När det var en liten djävul som tittade fram. En liten djävul på vinden. Så du tror inte på spöken efter det här? Nej, gör du? Nej, du kunde ju för fan. Du kunde ju jobba med det och säga att vad som händer är ett litet djur som sitter där i bollen som går runt. Så det är det som du ser. Jag vet inte om det var ett djur, men något var det. Så du tror inte på spöken nu i alla fall? Nej. Men i alla fall, så om ni gillar den här videon, tryck på hela knappen, kommentera vad ni tyckte och prenumerera inte ni gör det så. Har du något sista att säga? Nej. Men då har jag bara en sista sak att säga och det är... Hej!